Vet du hur kallt det är? Ja, när de här som ni kanske märker så landar vi på Fuerteventura. Lokaltid har hunnit bli 10 minuter över 2.
Vi ska med typ sitta en stund till med ett säkerhetsbälte fastspänt. Och att ni har en håll om mittgången och flygutgångar fri på en all front och handbagage. Inte dessad skylten med säkerhetsbältet är släckt och flygelsen är helt stilla och blivit parkerat. Vi vill gärna promenera med ett handbagage. Det är ni kanske lagt i storsvikan framför er samt upp i hattyllan ovanför er. Och vi ska be att ni är lite försiktiga när ni öppnar hattyllan ovanför er. Saker och ting kan ha flyttat sig under flygets gång. Så att några av era medpassagerare inte får en flaska eller två i huvudet. Så hoppas besättningen här ombord och i time att ni har haft en behaglig start på semestern. Vi önskar en riktigt skön semester här nere på Kanarieöarna. Och välkomna ombord igen när semestern är över. Vi säger tack och gör på återseende. Thank you.